mimmaiet var man hungro. Är man töstum och man drick. Så funkar livet på jorden. Är man sjuk är man i skick. Ibland så är man trött på månen. Då man vaknar i sin säng. Då har man troligtvis sov dåligt. Eller så var man upp för länge. Men ej är dagen som är livet. Och varje dag kan man fylla med liv. Väggan tändhall där upp huset. Fönstret släpper ljuset. Tachi häst ska ha en luning. Så att vann i läkar in. Och pengar tänd ska man betala med. Har du mycket är du rik. 2 gånger 2 jag är 4. Simpel matematik. Och i ett hem finns en personer. Och personligen så bor jag i ett hus. Hej! Hej då människa, håll dig hål. Om du hör så måste du rå. Vi vandrar jag på jorden. Det är skönt i mig solen. Är det damm och bort sop. Hej då människa, knall och på. Hobo axlar knä och tå. För vi skrattar och vi gråter. Vi bråkar och förlåter. Ej plus säga 1, 2. Na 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 na. Tack ska ni ha. Finns någonting fint med det här Betty Klapp i Henry? Fast det tar sjukt så ger man det, för det ger någonting åt personen som står på scen. Finns det jävla djupt i det? Och är ju som jag pass säg, att den största gåvan är inte att ge, utan att få. Många som får det om bakfoten. Nåja, jag ska ta och berätta för er om en gång till jag var och spelade på en krisdrabba ort. Det var nämligen så att jag var och spelade i Vur. Och jag hade uppstått något av en humanitär kris där, så den stängd halva hallen. Vad skulle den nu köpa? Djuptallrikan och springa om byxorna. Nåväl, till jag var där så sa jag åt den här. Man ska inte sörja det man saknar, utan glädjas åt det man har. Och nu hör ni gott folk, gedan ett i Vur har den både K och S-market!
Dankeschön.